Hej och välkomna till min nya stream som just nu är aktiv. Kommentera gärna. Kommer se det. Så om du vill kommentera, bara gör det. Skriv någon kommentar bara. Någon schysst kommentar. Vart live i ungefär en minut. Ni som är inne, ta gärna och kom med det. Det är någon inne. Det är två som tittar. En tittar. I don't like it. Idag som ni ser framför er på skärmen så ska vi köra lite Fortnite. Men alltså jag vet inte. Jag måste ändra lite settings för de här är inte så bra. Så typ. Ja, nice. Ja, vi kör en solomatch tycker jag. Vi ska köra den här luckan med Wishen. Det är inte den där. Ja, vi ska köra lite. Vi ska köra med den här Wishen.
Joina min live, jag har live på YouTube. Hallå, joina min live. Jag har live på YouTube. Joina. Okej. Då är vi back on track. Okej. Jag måste sätta på streamen. Eller den är ju på mig. På telefonen. Okej. Okay. Var ska vi droppa? Vi droppar pläsen. Lite sent men. Kommentera gärna videon så jag ser att ni är här. För det skulle vara kul om ni kommenterade. Den här första matchen kommer vara dålig för jag landar sämst. Ja, de får Abbo. Kommentera gärna. Sluta. Tjena Johannes. Allt bra med. Vi kör ett till game, för det där gamet, det gick inte bra. Ska jag köra utan skuggor? Okej, jag kör utan skuggor. Jag får en mörker. Vi kör, vänta, vad var det då? Men jag kommer inte ens ihåg. Här, just det. Shadows, utan skuggor. Det är nice. Det kan lagga lite i streamen, men det flyter på ganska bra i, vad heter det? Mitt spel. Yes, vart landar vi? Skynda. Vart landar vi? Skynda nu. Jag hinner inte, men okej. Vi får se vad vi ska göra. Kanske att jag hinner. Kom igen. Skriv. Landar det fabrik så att säga. Det är två inne. Nice. Jag ska bara sänka. Så. Okej, jag tror jag såg någon med droppa här. Men jag är inte helt säker. Om du undrar Johannes varför jag kollar ner hela tiden. Sådär. Wow, wow, wow. Ja men alltså.
Det här är inte kul på riktigt. Alltså, oh my god. Alltså, kommentera gärna. Skriv någonting. I swear. Hallå? Alltså, vilken skin ska vi köra? Ni får välja. Eller, Johannas får välja. Vilket skin? Jag tror det är jättemånga OG. Det är typ... Eller... Jag har inga roliga skins. Det är typ det här som är bäst. Sen är det där som är jävligt nice. Sen alltså jag gillar den här lite. Och Deadpool är helt okej. Skriv. Johannes, vad ska vi köra för skin? Annars får jag välja. Nu är det tre som kollar. Ni som kollar. Ni ska få välja skin åt mig. Alltså alla ni som är och kollar får välja. Alltså, ni får på riktigt. Annars väljer jag själv, det är bara så. Kan någon välja skin, tack? Okej. Viktor ska joina och spela snart. Ja, men om inte ni väljer så väljer jag det här skinnet. Vi kör lite... Operation Payload, för det är typ kul. Kör Operation Payload. Gå med ändå. Ja, du. Ja, men vi kör nu i alla fall så ni får Pelle. Ja, du Johannes, jag hann tyvärr inte se det. Escort the payload. Förlåt. Du, jag tar det nästa gång. Johannes, jag lovar. Jag tar Pelle nästa gång.
Ja. Känner som den. Viktor. Viktor. Jag hör dig. Inte, men ja. Okej. Okay. Är det här vi ska eskorta den här? Du, det här kan vara kul. Viktor. Okej, jag fick en kill. Det laggar ju. Wow. Okej, okay, okay. Payload contested. Du, det här game-modet var helt okej. Folk här. Bra. Bra gubbar. Payload contested. Men hallå. Roman. Men alltså, jävla Casey, jag hatar dig. Så jävla jobbiga. Okej, fyra som kollar. Skriv i chatten. The payload has reached a checkpoint. Så ja. Ja. Men skriv i chatten. Vilka är ni? Fyra som kollar. Spännande. Vilka är det som kollar? Stop the payload. Nu ska vi stoppa payloadet. Tvärtom vad vi gjorde förut. Fett kul. I like it. Vilka är det som kollar? Tre stycken kollar nu. Det är jag, Viktor, eller det är jag, Johannes. Och vem är det mer? Skriv i chatten. Next round. Good luck. Ja, det där gick dåligt. Payload contested. Nu är det två som kollar. Vem är det som kollar? Vilka är det som kollar? Skriv gärna.
Payload contested. Jag börjar ju sen. Payload contested. Vilka är det som kollar? Skriv i chatten, vilka är det som kollar? Ni kanske inte kan skriva i chatten, ni kanske inte har något YouTube-konto. Jag vet inte. Men det är ni som kollar. Tack för det. Eller är det du som kollar? Bara en som kollar. Payload contested. Vilka är det som kollar? Eller vem är det som kollar? Oj, jag blev ju slaktad. Oj, oj, oj. Dags att dra. Okej. Nej, jag dog. One minute remaining. Ja, vi kommer vinna det här också, boys. Vem är det som kollar? Payload contested. Men alltså... seconds remaining. Payload contested. Ten. Oh, just the match is on four limit. Seven, six, five, four, three, two, one. Payload contested. Då vann vi. Nej, det är overtime. Ja, men det är jättelite. Vi vann. Your team stopped the payload. Okej, vi fick 12 decoys grenade. Nice. Jag vet att det är någon som sitter och kollar. Vem är det? Hej, Viktor. Viktor.
Tjenare, grabben. Tjenare. Jag var på toa. Aha. Ja, vi kör. Vilken skin ska jag köra? Ja, vänner. Du höll precis... Alltså, kolla. Det var precis... Du alltså kan kolla på livestream sen. Jag... Alltså, jag tryckte krysset. Alltså, kolla, mina hörlurar så här kopplade ifrån. Så jag kunde inte prata, men jag stod liksom i lobbyn när du bara, Victor, här är du. Ja, men alltså, när precis innan du joinade så var jag, alltså jag tryckte på riktigt exit Fortnite. Du kan kolla på min stream. Ah. Alltså, men när du joinade, då, nej då ångrar jag mig. Jag tänkte, hur länge ska du stå i din lobby egentligen? Jag vet inte vilken skin jag ska köra. Jag vill köra random. Pop. Va? Vi kör random på allt. Okej. Det är ingen som kollar på min stream. Nej, det var jag som satt och kollade. Var det? Ja. Nu är det någon som sitter och kollar. Är det du? Nej. Du som kollar, kommentera gärna. Nu kollar jag också. Ska vi köra duos eller? Wow. Ge mig till Ida för då är det från att säga bottar. Bottar och bottar. Det är inte så mycket bottar. Det visst du som kollar. Ja, nu kollar jag. Nu kollar jag. Ja, ready up. Vänta. Vad fan är jag ready? Vad rol... Ja, just det. Ja. Det här skinnet är nice ändå. Det jag har nu. Hur fan låter mina... Är det du som har likat eller? Ja. Tänkte väl. Visst är det nice att man kan se vad heter tangentbordet? Mm. Hur fan gjorde du det? Samma sätt som jag, vad heter det, satte dit webcamen på mitt huvud. Vänta, vad sa du? Men jag har ju två webcams. Den nya och den gamla, eller hur? Ja. Jag använder den gamla till tangentbordet. Ja. Men fan, hur satt du upp den? Innan jag började streama. Satt upp den. Men den är precis jävla, över. Min mic låter fan fett bra. Ja, har du lyssnat på din stream? Ja, det är därför jag sitter och kollar. Oh my god. Vi landar Lazy Lake. Men streamen är fett sen också. Mm. Såg du när jag cyklade förbi eller? När du satt och käkade? Ja, nu blev jag. Hur långt cyklar ni då? Vi cyklar ner till sjön och pizza. Oj, oj, oj. Jag kommer fan inte ens hinna fram. Fan vilken krass land jag ligger. Åh nej, vart är du? Men du är ju där. Ja men ta typ där då. Oh my god. Oj, nu laggar. Oh. Saltfläsk. Åh oh, nej, inte strappan. Mm, och inget vapen. Och du har, okej. Åh, medical chest. Nej. Jag fick en pistol. Jag slänger ut lite minor här. Miner, okej. Det är fortfarande du som sitter och kollar, eller? Nej. Är det inte?
Nej. Mm, okej. Okay. Det är säkert typ så här Johannes eller någon. Mm. För han har ju kommenterat lite. Vad sa du? Jag kan ha din stream igång samtidigt som jag spelar. Fast jag kan ha ljudlöst. Nu är det bara jag som kollar igen. Tråkigt. Där är dina minor. Åh, jädrar. Du har satt upp dem på lite spridda platser. Åh, det är folk här. Jag har en pistol. Här är folk. Ja. Jag har hon. Han är jättelåg. Här han. Ja. Knockad. Wow. Akta. Wow, han är skitbra. Yes. Gud, hjälp mig. Han är låg. God. Bra. Är det du som sitter och kollar? Ja. Hör folk. Ja. Hjälp. Hallå, jag behöver också. Vänta. Men den är slut. Men vad fan. Men jag märker det. Okej, nice. Åh, jävlar vad grejer. Han är låg. Död. Behöver jag något mer? Nej, jag tar upp Vendrick bazookan och sen. Ja, Viktor. Ja, men jag kommer inte till det. Nu kommer du kanske höra lite dubbelt. Det är bara för jag har lite ljud på. Det gör ingenting. Folk här. Ja. Du vet mitt A-ring också. Han är jättelåg. Men så tar han launchen, alltså jag orkar inte med. Jag åker efter han. Jag når inte ens den. Han kommer ju ner här ju igen. Fan. Jag har ingen mass, jag kan inte komma upp till den. Killa. Han är... Vaff. Kan du bygga upp? Ja, tack, men... Ja. Men åh, alltså jag orkar inte. Jag är ju sämst på vårt. Han fightas med någon annan. Jag stilade han. Kommer. Och han har shield. Och jag har ingen mät, jag är sämst. Han är jättelåg. Här kommer hans polare. Wow! Wow! Åh, jag tog den. Bra. Han var solo dock. Kan jag nej, få lite... Nej, det var han inte. För han, när du dödade han så dog min kille. Mm. Alltså jag behöver verkligen... Nej, jag minns inte det. Ja, bra. Alltså har du shotgunskott på den? Jag har liksom 8 stycken. Den här kommer vart ändå nice. Jag fick wish en pickaxe. Jag fick fan fulaste kommer jag någonsin haft. Ej, nej. Yes, men du. Du med din lilla sosse. Men hörru.
en som tittar. Det är jag. Det är jag. Nej. Jo, jag tittar. Ja, nu är det två stycken. Fan, du är rolig. Nej, men jag behöver mass. Jag har bara 17. Jag behöver också. Vi drar till agency. Helikopter! Helikopter, helikopter! De landar där uppe. Ja, men skiter dem. Jag vet att de kommer. Hörru! Mamma, du vet att jag streamar, va? Hallå, jag går för dem. Ja, deras helikopter är död, va? Jag taggar en 18. Oj, han är bäst, han är bäst, han är bäst. Jag är sämst, jag är sämst, jag är sämst. Åh, han är död. Haha, super. Ingenting. Jag är still. Jag ska stänga om den här. Tycker du? Då kör vi då. Vadå, vad sa du? Hej. Vi landar här, hör du. Okej. Ja, nu kommer min webcam-grej att stängas. Vänta. Det där får duga. Ja, det landar typ två duos här. Ja. Jag landar med dig. Nej, det är inte. Och jag fick Reaper pickaxe. Åh, vad nice. Åh, jag var jättelänge sedan jag körde med den. Den är så skön nu. Varför har jag inte kört med den förut? Jag fan inget vapen. Ska jag komma till dig? Ja, chilla. Eller chilla. Nu kollar du inte ju. Jo.
Nej, det gör det inte. Det står ju att det är bara jag som, det står att det är bara jag som kollar. Men jag kollar faktiskt. Okej. Folkar. Jag är död för jag är sämst. Alltså, oh my god, jag orkar inte med det här spelet. Men han finishar. Det här är tråkmås. Nej, jag drar inte, jag är ledsen. Jag kommer tillbaka sen. Ja. Det är någon som följer efter dig på launchen, bara så du vet. Ska han följa efter mig? Nej, nu är jag död. Ja, sista matchen, sen avslutar vi streamen. Shit.